Hur tycker du att mediebilden av dig ser ut med tanke på den långa erfarenhet som du bär med dig i politiken? Jag har varit med länge, som du själv sa. Jag har ofta varit och medvetet sökt efter att vara en kontroversiell politiker som medvetet har försökt bryta normer. Det kan ha varit syn på homosexuella. Det kan ha varit synen i mitt parti på småföretagande. Så jag vet hur mediebilden ser ut. Och jag vet att jag väcker känslor för eller emot. Och det tycker jag är själva poängen. Ingvar Carlsson och Thomas Bodström som står där nere har talat om att det pågår en kampanj mot dig och att de känner igen sig i det här, i kampanjerna mot Olof Palme. Hur känner du inför det? Ja, jag hör framförallt, ja, ursäkta Thomas, jag hör framförallt vad Ingvar Carlsson säger. Men, och jag har också läsförmåga och kan ju se hur det ser ut på nätet. Jag har kunnat se en del av de utskick som ju, det är ju ingen hemlighet, som politiker från andra partier har gjort. Men jag har faktiskt annat att göra än att sitta och följa vad som står om mig och min dialekt. Jag har fullt upp med att konkret föreslå saker för att bekämpa arbetslösheten, klyftor och rädda välfärden. Mm. Det ägnar jag mig till. Tror du att detta är någonting... Tror du att detta är någonting som påverkar så att säga bilden av dig och vad ska man säga, din auktoritet som partiledare? Ställer du frågan till mig om en bild i media påverkar människor? Nej, ja, påverkar bilden av det, ja precis. Ja, det gör absolut. Men det finns många bilder och framförallt så finns det många viljor om att se att politiken handlar om innehåll, konkreta förslag, vad partiledarna vill, vad de drömmer om och att det är det som avgör valet den 19 september. Du var inne på det här igår när du kommenterade just de här frågorna och sa att politiken innehåller ett hårt språk bitvis. Det är tufft. Okay. Hur långt kan man gå, jag på att säga? Jag menar, du kallade Maud Olofsson för fegis eller något liknande i... Ja, det är ju ett fruktansvärt påhopp, eller vadå? Fegis som någon. Uppenbarligen tog hon illa vid sig. Menar, det är svårt att säga hur folk reagerar också på den typen av omdömen kanske. Ja, men... Politiker i den position som en partiledare är, och det är vi alla sju i riksdagen, är duktiga, skarpa, engagerade politiker alla sju. Och som förstås tål och ska tåla både att bli hårt granskad och hårt påhoppad i debatter. Sen finns det alltid gränser. Den enda gränsen jag skulle vilja säga är väldigt tydlig. Det handlar om barnen hamnar mitt i detta. Apropå diskussioner som har varit nu. Den gränsen kan man se. Men annars kan man tåla mycket. Så tillmälen får man tåla, men inte att någon går på barnen? Nej, precis. Det okay. finns ingenting som är värt det, inte för någon politiker. Punkt. Även ikväll har vi med oss en del... personer på telefon. Och vi ska höra nu... Hallå, hallå. Ja, hallå, det är Ibrahim Baylan här. Hallå, hallå. Hallå Mona, jag ringer in till scenen för att peppa dig och stödja dig. Du kommer att vinna valet garanterat. Okej. Okay. Men bara utifall, Mona, så har jag bläddrat i platsjournalen. Jag har hittat ett jättespännande jobb på Arlanda. På Arlanda? Chef för Arlanda, det låter som ett kul jobb. Nej, det här är bagagehanteringen. Jag menar, Mona, du är ju väldigt intresserad av väskor. Det var bara det. Kör hårt. Tänk att en väska kan betyda så mycket i den politiska debatten. Nu har vi ytterligare då ett samtal med oss. Ja, hallå, ja, det är utrikesministern. Det hörs. Den nuvarande. Ja. Och Mona, jag hörde i ditt tal att du... så har det var bättre för och ja, du tänker förstås på den tiden jag var statsminister. Och jag undrar bara, Mona, har du bestämt dig för vem du som ska ta över mitt jobb om du vinner valet? Vem ska bli det? Aspirerar du eller? Ja, jag har inte riktigt tänkt så långt. Det förvånar mig inte, Carl. Ja, för det är ett viktigt uppdrag. Det ja, du är skojfrisk du. Ja, jag kan föreställa mig att knappast att du gör misstaget med Jan Eliasson i alla fall. Och tråk Margot, hon lär väl inte ställa upp den här gången heller. Men det finns ju de som nämner den förträffliga Urban Ahlin också.
Ja, då kan Mona lika gärna utse Gösta Johansson. Men Göran Johansson? Nej, Gösta. Vem är det? Jag har ingen aning, men han är mer känd än Urban Ahlin. En annan variant av Carl Bildt är ju att du kommer att få fortsätta, som Mona var inne på här. Ja, jag som hon var inne på. Ja. Ja, när hon säger det så. Vi måste bara lösa det så mitt gamla parti inte tar illa upp när jag går över till andra sidan. Mona, vi hörs. Okej, okay. Ett sista samtal. Ja, hallå, det här är Jimmy Åkesson, Sverigedemokraterna. Ursäkta att jag ringer och stör. Jag vill bara ställa en fråga. Det går bra om det går fort. Ja, i tältet där. Hur ställer ni högtalarna så att ni inte stör grannarna? Ja, det verkar vara en fråga som kanske inte är den mest relevanta just nu. Men är inte det ganska typiskt? Det där får jag alltid höra. Det jag har att komma med är inte relevant. Jag har ingen substans och jag passar inte in i sammanhanget. Nej, men det kanske är bara... Jag är trött på att bli avvisad. Jag kommer hit till Visby, jag stiger av färjan och alla papper klara. Och ändå blir jag inte accepterad. Och när jag går här på gatorna, då pekar ni på mig och tisslar och tasslar och kallar mig öknamn bara för att jag råkar inte ha samma färg som er politiskt. Men du har ändå fått komma hit. Ja, men är det mitt fel? Att jag, och tänker jag säga att många klagar på hur jag låter. Så här pratar vi där jag kommer ifrån. Och jag går till och med på utbildning för att lära mig låta som en Svensson. Ja, jag ligger visserligen ganska nära en Alf Svensson ibland. Men jag har svårt att hålla den rollen utan kommer tillbaka till mitt gamla vanliga jag. Ja, det låter bra. Så i princip, Jimmy Åkesson, så tycker du ändå att alla ska finnas en plats för alla? Ja, det tycker jag. Inte. Nej, det låter såklart. Tack Jimmy Åkesson. Applåder för Göran Gabrielsson. Här kommer några snabbfrågor. Östros eller Österberg? Förlåt? Östros eller Österberg? Till vad då? Ja, nej. Rent allmänt. Den som börjar på öst. Okej. Okay. Folkets hus eller Råsunda? Råsunda. Okej. Okay. Stolt men inte nöjd eller as we can? Stolt men inte nöjd. Lite tveksam där. Ja, men du, vi försökte ju skoja om det där as we can. Okay. Ja, jag vet. Det. Ni vet det, då slog TT in det på nätet. As we can som ett ord och hamnade på en sida för cannabis i Sverige. Mm. Och då blev det en skandal, som om alla ord man använder på engelska måste man först sätta ihop, skriva ut på nätet för att kolla vad det eventuellt innebär. Mm. Så stolt men inte nöjd. Okay. .com, det tror jag inte hamnar på någon konstig sida. Vet du var man hamnar då? Per Nuders bok, och det funkar. Svennis eller Lagerbäck? Lagerbäck. Monarki eller republik? Ja, som princip, absolut republik. Reinfeldt eller Bildt, som vi just hörde? Bildt är mycket roligare att prata med, så jag säger Bildt. Svenska kyrkan eller humanisterna? Humanisterna. USA eller Israel? Förlåt? USA eller Israel? USA. Likud eller Hamas? Självklart Likud. Kommer en rödgrön regering under din ledning att ändra politik i Mellanöstern? Så vi pratade, eller du pratade just med Carl Bildt. Ja. Jag har så bekant väldigt många kritiska tankar om Carl Bildt. Men när det handlar om politiken i Mellanöstern så har jag i stort sett bara beröm och uppskattning. Och det finns något väldigt starkt i att Sverige i alla partier har i stort sett samma uppställning runt tvåstadslösningen och också att upprätthålla kontakterna både med palestinierna och israelerna.